De har ett bra resultat innan. Och det gäller för oss att vara riktigt, riktigt koncentrerade. Om det, din mamma. Ja, härligt! Söka dig. Jobba igen, jobba! Du får se kvar, Carl! Du vill ringa närkampen, Tim! Måste vinna lite närkamper! Sänger du sig igen? Det är jävla fel! Här är det! Bra Alexander! Tina! Kom igen nu! Jävla IF-lag på Ulvshyttans IF, 6-2. BK 16, Volvo FF, Stora Tuna IK, 2-3. Pojkar 16, Falu BF, IF Tunabro, 3-4. Pojkar 11, Jävla IF, lag 4 mot Jalabergs IF, 1-3. Pojkar 12, Jävla IF, lag 4. Goda killar! Härligt! Bra! Louis! Så har vi en vädjan och en uppmaning. Ta inte in några cyklar på sport.